Hallå, Kristoffer från Elbilsmagasinet här. Jag har kommit till Polestars monter här på E-car Expo i Stockholm och då har vi Polestar 4 här. Men inte bara det, vi har Ola från Polestar. Du är produktchef för Polestar 4 och kan Polestar 4 jättemycket, vilket är jättebra för att jag vill prata massor om den här bilen. Och då ville du att vi skulle börja här i fram. Så jag tänkte, vad är det du vill visa här i fronten? Jag säger som våra designers säger, vi är ett Polestar Design-drivet företag. Det här är bilens ansikte. Ja, men det håller man med på. Så vi börjar här fram. Vi kan säga att den här bilen ser ju ganska annorlunda på Polestar 3 ut. Den här bilen, vi har valt att göra en låg front. Jättebra för aerodynamik. Och det gav oss den sportiga silhuett vi vill ha. Så vi började med en låg front. Vi visste att vi ville ha en sportig kupé-stil på bilen. Bra för aerodynamiken. Vi fortsätter på sidan här. Här har vi lampor. Vi har lämnat vårt arv som vi är stolta över. Vi är kompisar med Volvo Cars, vi har Torshammare. Här har vi istället valt att följa vad vi har sett på Precept och kommande modeller. Att vi har gjort dual blade, så 2 framlampor och vi tar isär dem. Då får vi en stark identitet, fina ögon på bilen. Så jag älskar det. Jag älskar också att vi har små grafiker i lampor. Titta där. LED headlights. Att vi har små texter. Vi är designdrivna. Så vi lägger så mycket energi på allting. Och nu känns det som vi har landat lamporna där vi vill ha dem. Ja, för det är ju en process från Polestar 2 till Polestar 3 och Polestar 4 här nu. Liksom. Har man sett en utveckling? Steg för steg. Precis. Steg för steg framåt. Men ni skippade vingen här ifrån, utan ni sänkte nosen istället? Exakt, så då får vi ungefär samma effekt. Okay. Då får vi en bra aerodynamik. Och vi får den här lite sportigare utstrålning jämfört med Polestar 3 som har den lite mer traditionella SUV-framtoningen. Så vi fortsätter här längs sidan av bilen. Ja. Vi kommer till, stänger den lite grann, till hjulen. Det här är ju en performance packbil. Så här har vi 22-tums fälgar. Vi har Brembo, guldok. Vi har våra guldventilhattar. Och för hela, det här har vi inte bara gjort för att vi tycker det ser snyggt ut. Utan för hela performance-packet så har vi utvecklat ett unikt chassi. Så vi har anpassat fjädrar och stötdämpare och mjukvara så att det är ett steg mer performance om man köper performancebilen jämfört med dual motor. Dual motor har också liknande geometrier, liknande tekniker. Men här har vi skruvat åt allt lite mer för att bli lite mer performance. Så jag älskar de här fälgarna. Ja, de är riktigt snygga. Vad gör de med förbrukning? Jag tänker, många täcker ju fälgarna nu för tiden. Men det har ni inte valt att göra här. Eller ja, lite grann kanske. Men, och där har vi, precis som du säger, vi har aerofälgar och vi har de här större performancefälgarna. Och så har vi några steg emellan. Så på ingångsvarianten, där har vi en mer aerodynamisk fälg. Vi har längre räckvidd på de här som heter long range single motor. Ja. Så där har vi en räckvidd på 610 km enligt VLTP-cykeln. Sen motsvarar det kanske inte riktigt vad man kan köra. Nej, absolut. Men det är så vi certifierar bilarna i Europa. Och så har vi dual motor. Då står det 580 km här. Och sen har vi long range dual motor performance som borde hamna i en tabell här. Och då får vi ytterligare ett straff på räckvidden. Och det är dels fälgar, de här är inte lika dynamiska. Vi har andra däck som är lite bredare och de här har också lite klabbigare. De har en annan rullmotstånd, de här performance-däcken. Det är lite mer fokus på liksom, faktiskt körning istället för förbrukning. Ja. Så då förlorar vi en del. Vi förlorar räckvidd i aerodynamiken på fälgar, på däck, på dimensioner på däck, men också på mjukvara. För performancebilen har alltid båda motorerna inkopplade. Medan long range dual-motorn, då har vi en koppling så då kör man oftast med bara bakmotorn. Okej, så den är bara bakhjulsdriven om man inte behöver AVD:n liksom. Exakt. Exakt. Och det bestämmer man antingen att trycka på gaspedalen då får man AVD. Eller så kan man trycka på en knapp på skärmen om man vill ha det direkt. Ja. Och vice versa. Så om man har en performancebil så kan man trycka på den och köra bara med bakhjulsmotorn. Okej, så det går att tvinga sig in där liksom? Ja. Och då återhämtar man en del av det bortfallet av räckvidd som man har på performance-körläget. Yes. Jag ser att nu när vi reste oss här så det är ju en massa kameror på den här bilen. Exakt. Hur mycket kameror har vi? Eller sensorer? Vi har för ADAS och säkerhetssystem så har vi 11 exteriörkameror.
och en interiörkamera. Okej. 3 av kamerorna sitter på sidan. Vi har i vindrutan, vi har där fram och vi har där bak. Så där har vi 11 kameror. Ja. Sen har vi en förar... Där satt den. monitorkamera som tittar om föraren är okoncentrerad och har fokus på något annat, eller om den är trött eller påverkad. Så då följer den förarens ögon. Men ni har inte valt någon LiDAR med Polestar 4 utan det är bara 3an? Vi börjar med LiDAR på 3an så får vi se vad som kommer med 4 längs vägen. Okej. Men vi pratar om kameror. Nu har vi nämnt Precis. 11 kameror plus en, 12. Sen har vi här en dashcam som filmar vägen framför oss. Okej, den är inbyggd dashcam. Ja, men det Nice. är inte kamera nummer 11 utan det är kamera nummer 13. Så fortsätter vi bak så kommer vi hitta kamera nummer 14 också. Ja, för det är ju en väldigt speciell kamera, får man väl ändå säga, på Polestar 4. Exakt. Den har ju blivit lite... Den gör sig ett stort namn direkt eftersom den inte har någon bakruta. Nej. Utan den kör bara med kamera. Det är ju väldigt ögonfallande här. Att vi, Ja. Man kan säga, skämtsamt, vi har en bakruta. Det är bara det att den är extremt liten. Den är som ett mindre mynt. Ja. Vi har, man kan också säga, också lite skämtsamt, att vi har bakruteglaset, men vi har satt det uppe på bilen. Så istället för ett normalstort panoramaglas så har vi ett extra stort panoramaglas som sträcker sig förbi andra sätesraden. Och jag vet, när jag har en bakruta, då kan jag ha en bakrutetorkare här som tar bort mitt regn. Vad gör jag på... Det har jag inte här. Hur löser ni av väder och vind och sådana saker? Jag tänker, Sverige, snö. Snö har hänt. Precis. Ja. Vad händer då? Vi har, som du säger, väderfenomen i Sverige. Vi har byggt en liten keps på den. Så den är ganska väl skyddad. Och många moderna bilar får väldigt smutsiga kamerasystem. Och det är de kamerasystemen som används för parkering. Och de är oftast i den här höjden, precis som den här har. Ja. För en kamera på taket skulle aldrig vara bra på att se något litet och kort som finns bakom bilen. Så vi har den här kameran för en sikt bakåt. Den sitter på en position på bilen på taket. Liknande till exempel en hajfena. Och där uppe blir det inte smutsigt. Sen har vi de kamerorna som måste ha låga positioner runt bilen. Och de är självklart mer exponerade för smuts. Men vi har i de körningar vi gjort uppe i Jokkmokk och Arvidsjaur och i Spanien söderut där det är varmt inte sett några större nedsmutsnings- eller nedisningsproblem på kameran. Så det finns ingen egen rengöring för den där kameran, för det behövs liksom inte? Nej, vi har inte sett något större behov av värmeslingor eller spolning på den kameran. Den sitter bra till där. Den där kameran, är den bara för innerbackspegeln eller kan jag få upp den även i mittendisplayen också? Den är bara för innerbackspegeln. Så vi också där medvetet valde vi att göra en ström från den kameran till backspegeln. Att vi inte drar ner den i bilens datorer och processorn, utan vi håller den i en så enkel ström som möjligt. Sen har vi fler kameror här som man kan koppla till displayerna i bilen. Så vi har kameror också på displayen, men det är inte samma kamera som vi använder för backspegeln. Man behöver inte vara orolig för det alltså? Nej. Jag tänker på förbrukning, om vi går tillbaka till det. För nu när vi snöade in på kameror så försvann ju det lite. Vi har ju infällda dörrhandtag här bland annat. Ja. Vad gör det med förbrukning? Liksom? Vi har gjort många små drag med den här bilen som kopplar an till förbrukning. Vi har en låg front. Vi har några vinddeflektorer där framme som leder bort luften. Vi har fönsterglas som är flush i nivå med det andra. Vi har infällbara handtag. Vi har också aerodynamiska features här bak som gör att vi ska få så bra aerodynamik som möjligt med bilen. Vi har också utformat hela bakpartiet här också för att ge en bra aerodynamik. Sen finns det alltid gränser för hur långt vi ska gå. Vi är ett designdrivet företag, så vi har lagt oss på en jättebra nivå. Samtidigt så vill vi ha den silhuett vi har. Vi vill ha som här en ganska fyrkantig känsla bakifrån bilen. Vi vill behålla skarpa linjer. Så det är hela tiden en avvägning. Men som ett designdrivet företag så kompromissar vi inte på design eller på aerodynamik, utan vi har fått med båda två i den här bilen.
Är den här bilen en uppgradering från Polestar 2 eller är det liksom två helt olika segment? För jag tänker, Polestar 2 kommer ju också 60 plus mil nu i nya versionen. Men den här bilen har ett större batteri och kommer ungefär lika långt. Vad är det är det storleken på bilen som gör skillnaden här eller vad är det man har fokuserat på? Jag skulle säga att det är storleken. Så det här är en bredare bil, det är en längre bil, det är en högre bil, den har lite högre markfrigång, den väger lite mer. Så det här är en större bil. Där Polestar 2 är en C-segmentsbil som vi pratar om i bilspråk. Det här är en storlek större. Så utvändigt är det en D-segment, så det är en större bil. Invändigt är det till och med 2 steg större skulle jag vilja säga. Så där har vi en E-segmentsbil, så där vi har ett jätte rymlig interiör. Ska vi ta och titta på den interiören kanske? Jag går gärna in med dig i bilen. Ja, absolut. Tack. Det var väl en bra övergång. Bra. Då har vi en hemma hos i baksätet här. Hemma hos Ola i Polestar 4. Du bor stort? Jag bor stort, ja. Vi har en... Det är som jag sa innan. Det är en större bil än man tror på insidan. Vi har använt alla utrymme så gott vi kan. Vi har skapat ett jättebra benutrymme. Vi har flyttat på de här krockstrukturerna bakåt och det är ju egentligen det som var anledningen till att vi satte en kamera på taket istället för en ruta och en backspegel. För vi ville inte ha en krockstruktur över huvudet så man måste sitta lite nedkasad. Utan istället valde vi denna att flytta den bakåt. Vi adderar teknik och innovation. Vi behåller huvudutrymmet. Vi kompromissar inte på det. Och vi har vår snabba taklinje som den kupébil vi vill ha. Och det var ju bekvämt också. Och nu när vi hoppar in här så sköt du fram ditt baksäte och jag kunde skjuta bak. För det är elektriskt. Är det standard på den här bilen eller är det performance-paketet? Det kommer i pluspaketet, här justerbara baksätet. Och då får man också den väldigt lyxigt. Skärmen här. Och här nere har vi 2 USB-C också. Precis, så vi har 4 USB-C i bilen. Och ett av de här har vi satt på 60 watt. Så jag också kan ladda en dator eller en iPad. Okay. Och det andra är på 15 watt. 15, ja. Det ska väl räcka för de flesta iPads och vad det nu kan vara. Precis. Jag upplever att det inte är jättehöga knän här heller. Nej, vi har fått till den ganska bra med, vi har ju ett platt batteri, vi har ingen kardantunnel, vi har det långa benutrymmet och man sitter avslappnat här. Vi skulle kunna säga godnatt. Ja, nej men absolut. Men hur blir det? Om vi går och fäller det här sättet så att man kan få in mycket last fortfarande eller är det kört nu liksom? Nej, det har vi. Och vi kan komma till bagagen lite senare. Men vi kan fälla sätet och kan skapa oss ett platt lastgolv. Vi är ju ändå ifrån ett Volvo och vi kommer från ett IKEA-land så det är klart vi vill kunna lasta platta saker. Ja. Och då kan vi fälla antingen den här delen som är 60% bred eller den delen du sitter på som är 40% bred. Och då kan man ta bort den här, vi kommer ju kunna se bättre bakifrån, men den här lilla avskiljningsväggen så får man också en större lasthöjd än vad man skulle fått med den. Ja, för det såg så stängt nu liksom, men då är det lite by design och så finns det en lösning. Och vi vill skapa en liten mysig känsla när man går in i bilen så då har vi avskärmat bilen härifrån och vi har satt en bakgrundsbelysning så man inte går in i ett mörkt, trångt utrymme utan det är lite upplyst och trevligt. Det är upplyst nere vid fötterna och bakom huvudet. Ja, och jag ser här på längs dörren här också så finns det lite LED. Ja, det ser bättre hos dig där nu. Ja, precis. Och här har vi också i den här. Man kan se det. Jag tittade här, ja. När det, lite bakgrunds. Jag vet inte hur bra det tas upp på kameran, men det lyser alltså bakom här också. Lite stjärnhimmelaktigt nästan så. Vi gillar stjärnor. Jag har förstått det. Det körs på namnet om man säger så. Ja, precis. Så, och vi kommer se det på skärmen där framme. Vi har inte färger. Vi har inspiration från planeter och vår sol i vad vi kallar de här kontrasterna. Det låter lite marketing om jag ska vara helt ärlig också. Vi har ett starkt marketingteam också. Ska vi ta och hoppa fram lite? Det tycker jag. Ja. Då har vi hoppat fram här nu då och ska vi börja med den här? Den märkte jag nu medan vi satt och pratade här liksom, att den sitter ju inte på bagageluckan. Så att jag såg ju hur någon representant för Ford här var och smygtittade. Ja, de är väldigt intresserade av vår bil. Ja, jag såg det här. Jag tycker ju personligen att sådana här kameror ofta funkar bra. Jag har ju testat det i andra bilar. Men de har ju också fått ganska mycket kritik.
Man ser inte samma djup och så. Nej. Hur är det att köra med Polestar 4 och den här kameran? Liksom? Men jag som har kört den ganska mycket i olika förhållanden. Det är en vanlig sak. Man får vänja sig vid det. Själv så föredrar jag den här lösningen med inte ha begränsad sikt som skyms av nackstöd och taklinjer och ryggstöd och allt annat, utan ha en fullgod sikt. Sen är det som du säger, man vänjer sig vid att titta i den och avläsa djup och sånt. Det går ganska fort att vänja sig. Men första gången så känns det lite ovanligt. Och ibland har man ju barn i baksätet och då finns det ju såna speglar och så kan mamma och pappa titta de här. Jag missar den funktionen helt nu, liksom, att jag inte kan kommunicera med mina barn. Liksom. Vi har den också, så då kan man enkelt som vi gjorde på bilar på 80-talet. Att man flippar på den. Ja, titta där. Nu, precis, nu kan jag se dem i bak också. Ja. Se när de en reflekterande spegel också. Okej. Ja, men jag ser ju som sagt ingenting bakåt då. Men då tappar jag lite sikt. Liksom. Ja, det är det ena eller det andra. Man får liksom. välja. Ja. Och väder hade vi pratat om redan ute där. Jag bara tittar runt här och konstaterar att är det samma som i Polestar 3, kommer precis från den. Att det är riktigt läder i Polestar 4, eller har man satsat mer på veganläder där? Veganläder är ju sanning med modifikation, ska man väl säga också. Det är marknadsföringsnamnet. Men hur har man tänkt kring materialet interiört? Om vi ställer den frågan istället. Ja, precis. Det är kul. Det är väl en bättre fråga. Vi kan börja med lädret då. Då använder vi oss av läder från Bridgeware i Skottland, samma certifierade organisation. Och här har vi zinkfärgat läder och vi har återtagit det svarta läder som vi hade i Polestar 1 men inte haft i 2an och 3an. Så den finns i ljus och mörk nappa. Sen har vi i bilen här, vi har lämnat en del av de hårda materialen. Ibland finns det träytor och det finns metallytor och det finns massa. Så den här känslan vi vill uppnå med bilen kallar vi för soft tech. Så då har vi egentligen en stickad dekor istället för en trädekor. Och så har vi den här på instrumentbrädan. Den fortsätter över framdörrarna och bakdörrarna och den här hatthylleersättaren är alla gjorda av det här semimjuka tyget. Ja, för det är ändå ganska mycket textur i det när man tar på det. Exakt. Och det är ett återvunnet material precis som de här stolarna. Vi kallar dem för tailored knit. Och det är också återvunnen plast. Och då har vi gjort det så smart. Tailored, vad vi menar med det är att vi väver textilen i den geometri vi behöver ha till stolarna. Så vi väver inte i stora rullar och klipper bort massa bitar som vi slänger kors och tvärs. Utan då får vi minimalt med materialåtgång för det vi ska ha det till. Det tycker vi är fantastiskt fint ihop med den här ljusa färgen. Ja, alltså den ljusa färgen livar ju verkligen upp här inne. Ja. Och gör en ganska mörk interiör, inte alls särskilt mörk så. Mittkonsolen här, den är ju ganska stor upplever jag den som. Men det kanske inte är så mycket funktioner i den. Det är ju väldigt breda kanter. Ja, vi har ju valt att designa bilen precis som Polestar 2 med en ganska markerad mittkonsol. Vi har ett förvaringsfack under här. Ja, det är lite svårt att se, men det finns, man kan ha lite näsdukar, en liten papperskorg eller någonting där nere. Vi har en garageport för laddare där och vi har våra kopphållare. Men känslan i bilen var att vi vill ha en liten cockpit-känsla. Så man ska känna att man kör bilen på riktigt, inte att man sitter som i något öppet sällskapsrum kanske här, utan förarens bil. Jag letar efter USB-C, där hade jag 2 stycken. Ja, det har vi 2 till. Ja, det är de 2 till som fanns här framme. Det finns något glapp här emellan också så att man kan ha den här stängd och ändå ha kablar ut. Annars är det någonting som ni gärna får lägga till på produktionsbilarna. Jag tackar för tipset här. För det är jättefrustrerande när man ska ladda mobilen eller någonting så klämmer man kabeln. Ja. Det är ju inte alla som tänker på det. Om vi kan ha något litet glapp någonstans. Ja, om det är på Polestar 4 produktionsbilar så vet ni vem ni ska tacka för. Royalty till det. Precis. Jag vill ha 10%. Ja. Väldigt trevligt taktil här alltså. Och det här är vi är ett designdrivet företag så vi
alla små detaljer är ju genomgångna. Som att de ska vara millimetertunna ljuslistor. Det ska inte vara några stora genomträngande saker. Vi vill ha den här backlit panels, de bakgrundsbelysta panelerna. Då är det viktigt att de står i ordning alla stjärnor. Men vi kan ha lite olika styrka på dem genom att textilen är lite ojämnt vävd. Men vi är fortfarande ett ingenjörsbolag, vi är techdrivna. Så vi vill ha våra stjärnor, men vi vill ha våra stjärnor i en bra ordning. Det är härligt. Jag tänker, ska vi prata lite skärmar? Vi har ju 3 skärmar här. Här har man valt en liggande lösning istället för en stående som i Polestar 3. Exakt. Någon anledning till det, eller är det liksom bara för att det passade bättre här? Det passade bra, vi har en arkitektur som stöttar det, vi har ventilation här och här. Vi fick ihop det väldigt bra med en liggande skärm. Och det är ingenting att det fungerar bättre med media eller någonting sånt. För det, alltså jag föredrar liggande skärm, så jag tycker att det här är jättebra. Det ger vissa fördelar som vi använder oss av i den här skärmen. Till exempel att man kan alltid ha en del för navigation. Och man kan ha en del här till musik och telefon som man kanske använder ganska ofta. Det är split screen. Ja. Okej, ja men vad smart. Så och om man hamnar i ett område man inte kör så ofta. Okej, det är till och med så att du kan ha olika... Kan man dra upp den lite. Kan jag maximera åt andra håll också så jag kan ha... Just nu är så här eller mer. Så det är 2 eller 4... Ja. Så när man trycker på en widget så får man upp den större, men då kan man fortsätta behålla sin navigation om man ska klicka sig igenom en telefonlista eller en musiklista. Ja. Och det här är ju Android Automotive, så det är sådär, då får jag hela Google Maps här. Ja. Och kändes ändå relativt responsiv och bra. Ja. Den här, helt ärligt, det här känns snabbare än i Polestar 3. Men den här är väl närmare färdig produktion. Om man ska vara lite sån. Det behöver inte du kommentera något närmare på allt. Det är bara min första reflektion av att klämma och känna på båda bilarna direkt efter varandra. Så här. Google, hur är det att jobba med Google med Polestar? Liksom? Ni var ju ändå först med Google. Ja, men vi har ett långt samarbete och vi är iväg på mässor med dem. Vi gör mycket ihop. Så vi gillar Google helt klart. Ja. De är våra kompisar. Det kan man tänka sig. Hur ser ni i Polestar på det här med att ja, precis, det var lite oseriöst sådär. Så här är det luta. Det går över till mer och mer skärmar och klimatet är skärmar och allting idag. Liksom. Hur ser ni på det som biltillverkare? Varför föredrar man det här före fysiska knappar? Men det blir en renare, en snyggare miljö. Vi kan till exempel i en sån här vy personifiera vilka knappar man vill ha lättillgängliga. Så om vi till exempel vill ha barnlås, kan vi dra upp och lägga den här istället för en annan funktion och spara. Så vi personifierar. Samtidigt har vi inte tagit hela det största steget. Vi har kvar en växelväljare, vi har kvar blinkers och... precis, de här känner jag igen från EX30 till exempel. Ja, väldigt liknande. Ja. Och vi har rattknappar, så vi har tagit ett steg, tagit bort vissa knappar, men vi behåller samtidigt en del av dem. För er som tittar också, de här ser ju ut att vara väldigt lika som i Zeekr 001 som den här delar plattform med. Ja. De är ju kusiner kanske man ska säga. Men till skillnad från Zeekr som har en hel platta här, så har ni någon liten fyrkant här i mitten som ger er mer... Liksom att det är enklare att hitta runt knapparna. Även om jag inte är helt hundra på att en stor platta är det bästa att ha. Men det känns mera naturligt här med den här fyrkanten här. Det är lättare att hitta. Det är lättare att orientera sig runt. Ja, och det händer saker direkt. I Zeekr 001 det klagade jag på när jag körde den. Att man var tvungen att trycka på dem först för att aktivera funktionen. Ja. Här händer det saker direkt när jag trycker på dem. Det märker jag på en gång. Det var någon favoritknapp för enpedalsläget ser jag nu. Hur den håller på att blinka. Ja, så vi kommer till enpedalsläget och performance mode, det vi pratade om vid ett av hjulen. Att man väljer om man vill ha range, räckvidd eller direkt motorkraft. Så då kan man välja det antingen från den här skärmen eller från en rattknapp. Precis som One Pedal Drive.
Så vissa funktioner duplicerar vi härifrån dit och andra får bara leva här. Ja, där fanns det också. Är det här favorit, liksom någon inställning jag kan göra vad det är jag vill ha här? Nej, just de har vi valt åt dig. Okay. Vi tyckte de passar på Polestar i ett performance-märke. Det är klart, de här två är något du vill promota. Absolut. Men den här, får jag den även om jag har en single motor? Exakt, då får du den. Fast då är den... performance mode alltså, för er som inte ser. Då är den... Nej, inte på single motor kan vi inte ha den. Nej. För då kan vi inte ha en koppling på motorn, för då är det ingen motor kvar. Nej. Så på single motor har vi alltid... Så då har man en extra knapp på single motor? Ja. Okej. Mm. Där händer ingenting. Nej, men då har jag frågat det. Head-up-displayen finns i den här. Ja. Det blir allt mer vanligare. Jag vet vissa tjatar om AR head-up-displayer. Hur har ni jobbat med head-up-displayen här? Är det liksom, den visar minimum eller den visar jättemycket? Den visar körindikationer och grundläggande information. Man kan också ändra textens färg om man vill ha vitt eller gult om man kör på ljus underlag som snö. Men vi har valt att ha den ganska enkel, så den visar det mest nödvändiga, inte avancerade filbytningssystem och den saken. Vi får se om vi tar oss dit längs vägen, men i den här så valde vi att gå ganska enkelt, precis som vi har vi har valt att ha en liten skärm framför ratten som också visar navigation och den visar hastighet och räckvidd och man kan med rattknapp här välja 3 olika lägen beroende på vad man vill visa. Men också ganska grundläggande, så det mesta visas och styrs härifrån från den här skärmen. Och här har man också varit en lite annan lösning än i till exempel Polestar 3 där man hade satt den precis bakom ratten och på armen, men här har man satt fast den i instrumentbrädan liksom. Alltså förra displayen. Så det är också en skillnad som jag noterar direkt när jag bara kommer från båda bilarna. Ja. En annan skillnad från Zeekr 01 för er som tittar behöver inte du säga så mycket om liksom, men lårbäddsstöd finns i Polestar 4. Och stolarnas utformning liksom, är det någonting som ni jobbar med eller som Geely jobbar med eller hur fungerar det? Där är det en fördel att kunna, Geely är ett jättestort företag som gör massvis av bilmodeller och då har vi den här kunnat välja de stolarna vi tyckte passade bra för den här bilen. Vi har valt en ratt som vi tycker passar för den här bilen. Den är inte exakt samma som i andra bilar kanske. Så vi kände de här stolarna känns sportiga. Vi återanvände en struktur. De känns väldigt skålade. Liksom. Som finns i arkitekturen. Och sen har vi gjort de modifieringar vi vill göra på dem. Och det är lite fördelen med en arkitektur och också begränsningarna att vi använder en arkitektur för den ger oss ganska snabb utvecklingstid framåt. Samtidigt som när vi köper in oss på arkitekturen och säger det här blir bra, då vill vi återanvända en del. För vi vill inte utveckla allt nytt heller, utan för att få tiden framåt så återanvänder vi det vi tycker är bra. Medan till exempel för bromsarna, där visste vi direkt att vi är ett performancebrand, vi vill ha brännboken. Så då valde vi att släppa vad arkitekturen erbjöd och väljer annan teknik och andra komponenter. Mm. Har man Cardon, varför har man inte valt Bowers & Wilkins? Finns någon, så, liksom, kände man inte att det här var min teori. Men jag bara tänker, Polestar 3 nu när jag som sagt har precis suttit i den så känns den mer, här ska vi maxa allt. Ja. Medan Polestar 4 känns mer avvägd mot mer... Det här känns det mer som det är fokus på föraren och körning. Ja. Även om Polestar 3 säkert är jätterolig att köra också. Jättebra på också. Men det känns inte lika mycket fokus på körning som här. Nej, och jag tror att också vi har valt Polestar 3 ser vi som vår lyxigaste och mest premium bil som vi har. Den här har vi valt att kanske inte ta ombord luftfjädring och Bowers & Wilkins och några andra tekniker för att hålla den här i någon form av positionering mellan Polestar 3 och 2. Konstigt att 4 är mellan 3 och 2. Det kanske skulle heta 2,5. Men vi valde 4. Ja, jag förstår ju att logiken var att 3 skulle ha funnits på vägarna vid det här laget för kunder från början. Ja. Och då, det är egentligen det som är det svåraste av allt som produktchef och för oss som företag och inte säga ja till all finaste tekniken. För vi vet också att vi vill landa på en prispunkt här som idag är 700 000 svenska kronor.
Och då ska vi också ha teknik som matchar den prislappen. Och då har vi här ett Harman Kardon-system. Det är i den här bilen på 1320 watt med 12 högtalare. Om man tar Nappa-klädseln så får man högtalare i nackstöden, så då är det 1400 watt. Så det är ett väldigt, väldigt kompetent Harman Kardon-system, och när det var så bra så kände vi, nu stannar vi här och så låter vi Bowers & Wilkins svinga på den ännu mer lyxigare bilen. Hur många watt är det i Polestar 2? Jag har inte den siffran. Jag bara tänkte om den här är högre än Polestar 2. Ja, då kan vi konstatera det i alla fall. Ja, det kan vi veta. Och jag bara noterar också, är det här också den här tekniken, fick jag veta i Polestar 3, eftersom det här är en helt annan video. Varför hade vi inte... Det här var ju en kul partytrick. Det som hände nu var alltså att, för jag klagade lite på Polestar 3 att det inte gick att täcka för här, och det var ju tonat glas och så vidare, och det var ju här också. Men då bara tintar du det liksom. Ja. Hur mörkt blir det här nu då? Liksom? Är det som om vi har täckt det med en duk nu? Det blir väldigt... Vi får inte in direkt solljus som stör eller blänker eller bländar. Och det blir också ett insynsskydd. Så det skyddar mot solljus och blänk. Och en liten privatare känsla kanske. Och jag måste ju också... Ja, du får gärna prova. Och då gick det direkt? Ja. Och sen... Men det är väldigt snabb teknik. Hur fungerar det? Det heter PDLC, så det är flytande kristaller som är i ett lager mellan ytterglaset och innerglaset. Och när vi inte har ström till kristallerna, då är de helt huller om buller och är där. Och då blir det som nu, man kan inte se igenom. Sen sätter vi en liten strömstyrka på, det är bara några få volt. Då ställer de sig i ordning och då blir det helt genomskinligt. Jaha, då är de inte i vägen liksom. Nej, utan då står de som... Så nu är det ordning? Människor, nu är det ordning på dem. Okej, och nu är det kaos. Så det är därför det tar lite, tar lite tid, till vi pratar 3 sekunder max. Men det var ju jättehäftigt. Ja, det är kul teknik. Det här är ju lekfull, en rolig bil. Ja, absolut. Den känns lite mer lekfull, verkligen. Men det jag tänkte på, det var den här Polestar-loggan som inte projicerar sig från någonstans. Liksom. Jag fick berättat för mig att det var någon teknik som lyser framåt. Eller? Precis, och den har vi kommer inte ha den från början till kundbilar. Nej, okay. Och det är en teknik där vi projicerar ett ljus genom glaset. Och vi är inte riktigt nöjda med kvaliteten ännu, så vi kommer inte släppa den förrän vi är helt nöjda. Men det är en hårdvara som finns i alla bilar, som kommer komma till alla bilar så småningom? Vi måste bygga in den hårdvaran. Okay. Så att den kommer inte finnas. Så de första bilarna kommer inte få Polestjärnan? Jag har inte tidplan för men det kan vara en ganska lång period när vi inte släpper på den. Så vissa Polestar 4 kan vara utan Polestjärna? Alla till att börja med kommer vara utan Polestjärna. Däremot har vi en belyst Polestjärna där fram. Ja, och den är den är inte belyst från början för att det är lagkrav, eller jag vet inte exakt vart det är statusen. Det finns lagkrav runt hur den får upplyst, och den får inte vara upplyst när man kör bilen. Men vi får tända upp den när vi låser upp bilen. Okay. Så när vi har sådana här välkomstscenario med lite ljusspel, då kommer den lysa i 45 sekunder. Aha, okay. Men när vi kör med bilen så får vi inte ha den belyst i Europa. Och det är ju den lagändringen som är på gång, va? Precis. Jag har förstått det rätt. Så den lagändringen följer vi. Men redan nu har vi tagit in den belysta Polestjärnan på alla bilar från de första som kommer att byggas. Och sen när EU säger okej, då är det bara en OTA-uppdatering bort? Ja, då får vi se hur vi hanterar det. Men tekniken finns ju här. Ja. För den här stödjer full OTA liksom, och det är internetbaserat alltihopa. Det ska inte krävas någon direkt serviceverkstäder för att uppdatera. Nej, på samma sätt som precis som Polestar 2. Det vore ju dumt att gå åt andra hållet, får man säga. Precis. Den här är ju spännande att titta på. Jag kom på det när jag tittade på Polestar 2 så kom jag på, jag har ju sett den från den här vinkeln också. Det är ju, då byter jag ju vinkel. Exakt. Ja, titta, där kom Polestar 3. Ja. Nej, det där är 2an igen. Oj. Ja. Där kom en annan kamera. Vi hade ju de här, där kom en Polestar flygande.
vad är det vi tittar på här nu liksom? Ja, men för att koppla an lite till vår historia. Vi är Polestar. Vi kommer från stjärnorna tänkte jag säga. Men vi istället för att kalla våra interiörbelysning för blå, orange, nästan vit. Så har vi valt att göra fina trevliga animationer som är lite lärorika. Att här är jorden, vi har en blå belysning. Vi swipar till Mars. Ja, då får vi en orange innebelysning. Och så ser vi också att det är väldigt kallt på Mars. Ja, det är minus 65. Klarar den här bilden minus 65? Jag hade inte velat vara där. Det påverkar nog räckvidden definitivt. Ja, det är och så går dåligt vi med laddning. Som är ännu svalare. Så att det är lite grann av det vi pratade om innan. Det här är en mer lekfull bil medan vi betraktar Polestar 3 som vår lyxigaste bil som är större och ett prissteg upp. Fråga. Designade man interiörbelysningen först och kom på planeterna sen, eller har man tagit till fler färger för att få till tillräckligt med planeterna? De kom från början, sen blev det så väldigt, väldigt fint och trevligt. Så då har vi jobbat mycket mer med konceptet. Okay. Så då la vi till flera färger och planeter. Om den som är väldigt astronomiskt bevandrad inser att det här är inte bara planeter, det är ju också en stjärna. Ja, jo, men då, det är sant. Solen är inte en planet. Det kändes jättekul, så då adderade vi så vi landade på 9 färger och 9 himlakroppar. För det vart ju väldigt perfekt då, så tänkte jag liksom. Ja. Och det här är också, det kanske, jag vet inte hur man har organiserat andra bilföretag, men Simon som jobbar med designen av allt vi ser här och med Aluka och med hela det teamet, de är i designs organisation, så de är inte en del av digital eller av R&D. Det man ser här, det kommer från design, så även det här är med på designgenomgångarna som ett viktigt element. Det här måste se jättebra ut. Ingenting som sker från de som inte är designbevandrade. Ni pratar ju väldigt mycket om design när man pratar med Polestar, och att design genomlyser, och liksom, Thomas Ingenlasse är ju också gammal designchef och har säkert mer finger både här och där i alla bilar. Det är klart. Han är högst intresserad av färg och form. Är det liksom så här vill vi ha en bil, löst det till ingenjörer sen, eller är det liksom, jag förstår att det är någon form av samarbete där liksom, men är designen det som ofta är prio liksom? Det är en väldigt, väldigt tydlig startpunkt och vi kompromissar aldrig om designen. Sen blir det ju alltid vissa svåra situationer, men skämtsamt ibland så säger vi att vi skulle kunna bygga en mer praktisk bil, eller vi skulle kunna bygga en bil som har en annan egenskap i den änden eller den änden. Men vi offrar inte vårt designformspråk för att nå en aningens mer praktisk bil. Eller bygger man en mer praktisk Polestar så blir det en Volvo. Så kan man tänka. Och Volvo är jättefina bilar, jättebra. Men vi ska inte vara i Volvos territorium. Utan vi är för de som gillar den här typen av design och performance. Ja, det här är dashboarden, ja. Nu kom den på kinesiska. Oj då. Jag har inte sett innan. Kinesisk dashcam. Det är dålig reklam. Ja, det tror jag. Hela UX var utvecklat först på kinesiska, för vi gick först på Kina-marknaden. Sen har vi ju... Ja, den säljer väl redan där? Ja, och vi är kundhandel där. Så det känns ju jättebra. Får man mycket data därifrån som sen kan hjälpa till i Europa, eller? Jo, men det är klart, vi följer upp Q-läget och vad som händer med bilarna och kundintryck. Sen är kundintrycken, de har ju ganska andra preferenser på bilar. De kunderna som köper ett importbilar och den prisklassen i Kina. Så den får vi ju hantera lite varsamt. Men alla kvalitetsaktiviteter, både det som är väldigt bra och det vi måste förbättra, det är klart vi fångar upp det. Och vi har, som du sa, ett halvt år kvar tills den kommer till Europa och gnugga på de sakerna vi vill förbättra ännu mer.
Jag såg nu när jag klämde och kände här i menyn som jag knappt kommer ihåg hur jag kom tillbaka till där kanske. Eller hur det nu var. Elektrisk lucka till laddporten. Det är någonting som jag är lite emot. Ja. Det är en motor som kan gå sönder, tänker jag. Det har ju inte andra bilarna här. Nej. Varför på Polestar 4? Just lite av den lekfulla anledningen. Vi hade en jättebra möjlighet att addera den. Vi har testat den. Den fungerar bra och fördelen är... Ja, det åker en upp där bak. Ja. Fördelen är att om man till exempel är hemma och man tar ut en laddsladd och man kör iväg och man glömmer stänga den. Så fort man kör iväg så stängs den automatiskt. Om du drar ut laddsladden och så är det någon som ropar framför bilen eller du springer iväg med dina matpåsar. När man tar ut en laddsladd och inte sätter in den igen inom någon minut så stängs den. Så vi slipper ha bilar som åker runt och fladdrar med luckorna kors och tvärs. Jag som är lite tekniknörd och går så då. Då stänger vi den här. Ja, det kan vi ju lika gärna göra. Det här är ju sådana roliga grejer som man vill kanske kunna koppla till tredjepartsappar. Jag tänker typ, vad heter det? Homebridge. Finns det ju en app som heter som man kan koppla liksom, bilen till beroende på vilken bil man har och göra olika saker med och se hur mycket den laddar och sådana saker. Hur ser man på sådana saker hos Polestar? Vi jobbar ju med appar och uppkopplingar med våra partners. Så att det här är ju något vi gnuggar på konstant och smart charging, att man ska kunna ställa in hur långt man ska köra och vid vilken tid så bilen laddar upp till rätt nivå vid rätt timmar under dygnet och sådär. Så vi håller hela tiden på att se vad kan vi implementera nu, vad är bra för kunden, vad känns bra. Så konstant jobbar vi med apputveckling och sen försöker vi få in de appar som kan ha bärighet i både 2an, 4an och 3an. Försöka få in dem i allihopa. Alla appar som finns i 2an, jag går över till Google Assistent eller Google Android Automotive. Visst är det Android Automotive, inte Google Automotive. Android Automotive. Ja, jag säger alltid fel på det där. Och så får jag skit i kommentarerna sen. Kommer alla appar som finns i 2an idag finnas även här? Jag tänker i nya versioner. Jag förstår frågan. Vi jobbar med appar och vi följer också upp vilka appar används och laddas ner och så. Så vårt mål är att ta över alla de som känns bra. Och, men de måste anpassas lite för bilarna. Så och sen har vi en annan storlek på skärm. Då måste de hanteras lite där och en del är kopplade till bilfunktioner. Då får vi se till att de kopplas till bilfunktionerna. Är det Polestar, Google eller apptillverkaren som sköter liksom alla... För jag menar, nu börjar det bli ganska många olika skärmar som har Android Automotive. Vem tar hand om liksom själva responsiviteten i appen och liksom UI så? Och för den här, alltså om jag tänker Storytel. Den appen ser ju annorlunda ut i Polestar 2 som i Polestar 4, som i Polestar 3, som i Renault Megane som också kör Google Android Automotive. Vem är det som gör den anpassningen? Och nu börjar jag komma på djupt vatten här med apparna. Ja. Där har vi ett superbra team som jobbar med dessa. Ja, det är klart att vi har ett API, vi kommunicerar runt och sen måste man göra validering på bilen att det funkar. Och sen har de ett samarbete, men jag vet faktiskt inte riktigt vem som gör vad där. Det här är väldigt smarta människor som jag är en bilmänniska här. För jag tänker, jag som bilförare och så kör jag min Polestar 2 jättenöjd och så kommer jag till Polestar 4 och så har jag tappat appar liksom. Ja. Vem skyller jag på? Skyller jag på Polestar, Google eller liksom så? Det är lite... Animal... Precis, så till exempel om man har en hund i bilen då kan man ställa in bilen att den är tempererad så aircondition är igång. Nu börjar den blåsa kall luft här eftersom den är ställd på 17 grader. Vi visar på skärmen här att bilen är tempererad. Så om någon ser att det är en hund eller det kan vara någon som sitter och sover i bilen så kan man i alla fall se att bilen är tempererad och människan mår bra. Så det finns ingen anledning att ringa på brandkåren eller försöka bryta upp ett fönster. De första kundleveranserna börjar i augusti om jag minns rätt. Exakt. Om allting går som det ska. Ja. Det hoppas vi verkligen. Det får vi absolut. Jag tror att mina frågor börjar ta slut. Ja,
Stort tack för den här genomgången av Polestar 4. Jättekul att få se dig. Jag är själv aspirant på en sån här bil. Så att, då har det ju blivit ännu mer intressant att få klämma och känna och få höra mer från dig. Och väldigt kul att ha dig i bilen. Ja, jag skulle ju bara vilja köra iväg nu. Men av någon anledning får jag inte göra det. Vid något bra tillfälle kan vi köra iväg tillsammans. Det låter bra. Har ni några frågor om Polestar 4 eller någonting sånt där, så skriv det i kommentarerna så ska jag se om jag kan få till lite svar. Kanske i en kommande video eller om jag hör av mig till Polestar direkt så. Men i övrigt så skulle jag vilja tacka härifrån Polestars monter på E-car Expo och framförallt Polestar 4. Och jag har gjort en video på Polestar 3 också. Får ni titta på om ni är mer intresserade av den. I övrigt så får ni ha en fortsatt fin dag, så hörs vi i en annan video helt enkelt. Hej på er!